Jag heter Karin Singmark, jag är professor i omvårdnad. Min forskning tar avstamp i den demografiska utmaningen. Vad det kommer att innebära att allt fler äldre ska vårdas av allt färre till en mindre kostnad. En del av min forskning handlar om etisk stress. En annan del handlar om tidiga signaler på demenssjukdom. En tredje del handlar om det goda åldrandet. Vad innebär det goda åldrandet? Hur kan vi bidra till ett gott åldrande? Det som driver mig är viljan att förbättra. Det är någonting som har hängt med mig från det jag gjorde min praktik i äldrevården som sjuksköterskestudent. Om jag fick drömma fritt skulle jag vilja bidra till att lösa gåtan Alzheimer. Men det ligger inte riktigt inom mitt forskningsfält. Men jag vill ändå vara med i den utvecklingen och kanske bidra med någon liten pusselbit.